och välkomna till GTA! Åh nej! I vattnet? Nej, du satte mig så att jag inte kan flytta mig en centimeter ens. Nej, men då får jag komma och putta lite. Nej, jag kunde hoppa här, det är jättefint. Ja, vad bra då. Vi ska testa lite mythbusting här. Fast vi har hittat på myterna själva. Ja, just det. Du, vi kan ta öknen. Vi kan ta flygplatsen som är i öknen. Det är mycket bra, då slipper man vatten och man slipper träd. Ja, för vi båda åker åt helskotta. Oj, ja, det gör vi. Man boostar ju inte med samma knapp på de här två. Just det. Jag boostar med tuten och med tuten hoppar du. Ja, precis. Den är ju... Oj, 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 inte in i pumpen! Oh. Fan, vill du springa? Det ser ut som att du brinner. Och då menar inte bara fronten utan det lyser under dig. Ja, precis. Jag tog det där för jag tänkte att det skulle vara lite eldigt. Ja. Här är det. De verkar vara typ lika snabba. Det kan vi också testa här i och för sig. Ja, för jag körde lika snabbt som det. Nu körde jag helt helvete. Nu är jag inte framme än. Det var bra att du sa det! Nu är jag inte framme. Nej, nej, det var jag faktiskt inte. Vi ska se om man lyser så. Ja, den är fan mycket bättre än du har. Jag känner nu när man hoppar runt med här, det är ju helt omöjligt. Åka ordentligt, ja. Ja, för den studsar liksom. Och att det är molnfysik på den. Jag såg det här borta någonstans. Man landar på två hjul och då måste den snurra 10 varv. Den här landar helt jäkla smooth. Ja. Så nu ska vi... Vad ska vi testa först? Så vi kan åka ut här på banan. Ja, för guds skull. För all del. Då kan vi säga att den här är bättre offroad i alla fall. Oj, ja! Nu trycker jag på fel knappen. Ja, vad du hoppar! Ja, du kom över där jag körde in i alla fall. Aha! Alltså att den boostar längre och den landar bättre. Nu får vi se, ja, vilken som har bäst ax och vilken som går fortast. Så jag kunde inte ens landa, jag var snurrig. Jag såg det. Och den här har pluttesmala hjul och dina asbreda däck där bak. Ja, jag kan nog köra över dig galant. Jag har en traktordäck bak. Jag åker bort här till starten. Kör du ifatt mig nu? Nej, jag har boostat. Jaha. Det här planet vet jag att din kan boosta iväg. Ja, det är nice. Det brukar jag göra, det brukar jag på flygplatsen för det är så roligt för den sprängs då. Men kan jag det? Kanten, eller? Ja, gör, nej. Ja, du puttar lite. Gud, vad långt du boostar. Ja, din boost är längre, precis. Ja, boosta till på den där du en gång, bara för jämförhetens skull. Ja, jämförheten ska vi testa nu. Precis. Oh, oh ja. Där rullar jag iväg rätt jäkla långt. Ja, det gjorde den. Ska vi bara testa boosten först och främst, se hur långt vi kommer, så man inte gasar någonting. Ja, bara boosta, ja. Bara boost. Och så din håller ju längre. Så ja. Vi ställer oss med fronten här på, typ här. Och så... Upplinad. Ja, precis. Det är bara att... Jag kör upp den fram. Man är inte riktigt rakt här, men du kommer mycket längre, säger jag nu. Ja. Nu är jag sig på grus, men det är nog skitsamma. Du skulle komma längre i alla fall. Ja, oja. Men det var... Alltså, den släpper. Det verkar motorbromsa rätt rejält. Det är inte så att när boosten tar slut att den bara fortsätter att rulla i typ samma hastighet. Nej, okej. Okay. Men den ser rätt cool ut på natten, den här. Ja, faktiskt. Jag tycker den är asfrän, den. Det är bara att den är kanske inte värd 4,8. Nej, precis. Vad liten men, den här var. Har vi bara gasa nu då? Ja, absolut. Räkna ner. 3, 2, 1, GO! Jäklar, vilken tjuvstart. Ja. Men vi ska se. Du borde... Ja, du kommer i fatt nu. Ja, det... Jo, jag tittar åt sidan. Du kommer i fatt. Den är inte... Haha! Hinner du fatta dig jävel! Oj, jag tryckte på båda knapparna. Okej, okay, så då är den där snabbare och boostar längre. Ja, precis. Men dina starkare boost, det märkte vi ju definitivt på planet. Ja, precis. Jag kan boosta... Oj! Jag kan boosta på helikoptern. Ja. För att jag tror att det är kört om du provar först. Ja, den flyger nog fan. Ja. Fast den åkte ju fan iväg ganska bra.
Den åkte skit. Det där var jag inte beredd på. Jag ska också prova. Vart tog han vägen? Och den där borta. Ja, den är här. Titta du pappa när det flyger. Ja. Oh jävlar. Den sprängdes. Nej! Den flög iväg och sprängdes. Åh, den kostar flera miljoner. Jag antar. Den där! Det här planet! Ja. Det här... Oh, men vänta. Jag ska rätta till det här planet. Så det står rakt. Ja. För att den här på flygplatsen... Vad bra att ha nycklarna till den. Ja, för fan. Jag har universalnyckeln till alla flygplan. Fan, det är neon på den här med. Kolla! Men yeah, baby boy! Neon! Ja. Om man boostar iväg de här när de står på flygplatsen, då brukar man få dem att flyga iväg. Ska jag boosta hjärtat på den? Ja, precis. Jag bara gå härifrån lite. I will boost your butthole. Ja. Ah, den försökte lätta! Ah. Så det var nära i alla fall. Lätta? Du menar smöret? Ja, precis. Den här videon är inte sponsrad av Lätta. Smöret. Smöret? För ditt kök? Ja, kök. Skulle du säga något annat? Smöret? För din röv? Nej, jag tror du skulle säga kön faktiskt. Jaha, ja. Det. Nu ska jag fluga här. Kan jag vill... Oj. Det är så här man vänder snabbt. Ja, precis. Bara ta tag i en stolpe med armen och bara svänger runt. Jo, nu ska jag vända här och så ska du... Oh, jäklar! Jag flugade. Vi kan ju ta här. Ja, jag tänkte vad svänger ut här. Och... Boost me! Yeah, nu kör vi! Och jag lyfte! Jo. Fan, det är autolyft på den där. Gasade du? Det måste du ha gjort, va? Jag gasade när... precis när du boostade mig. Här, jag kommer! Jajamän, flyg efter mig bara! Ja, här är jag! Hej! Hej nu! Vad nära det var! Det där var ju asnära! Jäklar, vad coolt det var! Nu går du väldigt fort ner att se. Det blev Fortnite, för nu åker jag fan själv här. Ah! Akta så du ingen skjuter på dig när du är i luften. Jag hoppas ingen skjuter på mig när jag är i luften. Jävlar! Vi måste sno en bil. Som vi kan prova boosta, för då kan vi liksom linea upp bilen och boosta iväg den och se hur långt den kommer. Det kan vi göra! Det här är riktig mythbusting! Legit mythbusting, vad långsamt jag flyger! Jag landar aldrig! Och jag snurrar typ 7 varv! Gjorde du det? Det var skitcoolt, jag såg ut som en när man hjular, vet du? Ja! Armar och ben rakt ut. Ja. Oj. Min dörr! Varför åkte jag över den här för? Åh jävlar! Apropå bil, här har vi en! Ja. Frivillig. Jag flög hela vägen bort till starten och lite till. Jävlar vad långt jag åkte. Ja, där borta är det. Ja. Jag hittade ett litet flygplan här. Och... Det sprängdes! Ja, det var pluttelitet. Vi måste prova boosta iväg varandra. Vem får iväg den andra längst? Det ska vi såklart ja, göra. Ja, nu fick jag polisen efter mig. Ja, jag också där. Vi får ringa Leicester. Jag skulle kunna tänka mig att du vinner. Leicester Manchester, du får svara nu. Du har på dig Manchester-byxor som din fru. Hey there. What can I help you with? Free, so, remove no wanted level. I'll get him off your back. Var det gratis? Men han säger not now, sorry. Jaha, men då kan ja, det är för att jag inte har den, okej. Okay. Jaha. Eller ursäkta. Vi åker hit istället. Till den här kanten så det är lätt att komma ihåg vart det är. Okej. Okay. Vi får se hur långt du kommer då. Och 3, 2, 1. Jag har inte... Nu gasar du med. Du menar att jag skulle boosta, okej. Okay. Nej, jag skulle vara stilla bara. Ja, precis, men... Jag trodde vi skulle boosta varandra samtidigt. Jaha! Ja, jag ställer mig här igen då, får du boosta mig. Vad jag såg så kom du typ ingenstans. Nej, för jag bromsade lite och så. Så kör du, du är med på noterna. I'm on the notes. Och... Kom ingenstans, hit kom jag. Jag är långt åt helvete, jag väntar lite. Ja, jag ser det. Kom, ja, vad kan det vara? 6 minuter fram kanske? Ja, nu ser jag på minimappen. Mm. 6 block kom jag. Åh, herregud vad kort. Du kommer alltså, om vi gör så här.
Ah, du markerar nu. Vad fint. Så. Kommer du då? Får du se om det är kvar. Hur långt softis flyger. Ja, jag tror att jag nästan kommer att komma hela rakan. Ja, jag får se. Så, nu är jag redo. Typ Here redo. Comes the bat butt. Ja, jag... Åh nej! Jag tryckte på fel knapp. Ja, det gjorde du. Jag kommer igen här. Åh, hej. Jack, alltså kolla spåren. Dina däckspår efter, som har åkt på mina. Ja. Det är som en jävla skördetröska som har varit här och åkt. Du körde på... Du körde upp på mig. Ja. Ska vi se vart du kom. Jag åkte inte helt rakt hela vägen, så jag fick försöka sladda runt här på vägen hit. Ja, justera lite. Men fan, du kommer ju typ 10 gånger så långt. Ja, minst. Det där var fan sjukt. Att jag inte kunde knuffa dig alls. Om man kollar kartan så är du på halva sträckan. Du kommer ju ingenstans. Nej, för jag är så tung. Ja, för jag tror inte att det är för att den här boosten är så jäkla klen. Jag tror att den där bilen som är så extremt tung. Ja, absolut. Vi hämtar en vanlig bil. Jag åker upp på vägen här, ska vi se. Ja. Har vi någon... Oj. Hoppat ur. Den bilen vill vi ha. Den här är likadan. Jaha. Det är det, typ i alla fall. Det var ödet som sa, den ska ni ha för att min Batmobil landar på den. Okej. Okay. Ja, så klarar sig. Nu står det. Nej. Oj, där hade han ingen benkor. Jag fick han, va? Ja. Remove wanted. Så. Simeon ville ha den här bilen. Jaha, okej. Men det kan han glömma, för den ska vi spränga upp into smithereens. Jag vill se hur långt man kan skicka iväg den här. För då blir det ändå samma tyngd som man kastar iväg. Du line upp dig lite. Jag ska vara i mer mitten kanske. Ja, så är det så rakt som möjligt i alla fall. Ja, precis. Jag kan vara i mitten så att jag har mycket möjlighet åt sidorna att kunna snurra. Precis. Och så... Ja, men det här. Close enough. Jävlar! Jag voltar ju! Ja, jag såg det! Jag såg en stolpe sen jag kom tillbaka. Vi får prova igen. Jag kan ju inte volta. Det är så skitfränt ut. Kolla mitt arsle. Åh, jävlar, snyggt. Ja, jäklar, du landade på röven. Visst var det ett snyggt arsle? Ja, det var det. Kolla på mitt arsle. Åh, vad snyggt. Ja, put me. Nej, men jag voltar bara! Ja, jag såg det. Jag tror att det är för den här boostarna är så långt ner på den här. Men hur långt kom du egentligen? Du kom nästan, nej, inte halvvägs, men du kom en bra bit i alla fall. Ja, de har fuskat med de här däcken. Du måste komma och titta på dem istället. Jag kommer, absolut. Ja, de har fuskat med grafiken. De är jättefåniga som gör det. Om du tittar under bilen, liksom på insidan av däcken, så ser du att det är ingenting där. Men på andra sidan, då är det fälgar och skit. De har inte gjort texturen på insidan av däcket. Nej, just det, på högerdäcket. Ja, på alla däck, ja. På insidan. Ja, det är det inte. Nej, men vad dumt. De har fubulerat. Är det så på din? Nej, det kan vi inte se. Jo då, om jag gör så här. Nej, fel klapp. Vända dig själv. Ja, jag ska göra det. Det är ganska enkelt med den här bilen. Ja. Så ja. Nu ska vi se på dina däck här. Jo. De är också fubbiga, va? Ja, jag tror fasen det. Kom närmare. Ah! Mitt huvud. Ja, då ska vi testa den där bilen med Vigilante då. Okej. Nu ska vi se. Ja, Vigilanten står ju där borta på vägen. Så jag kör in den här igen. Den ligger på tak här. Ja, det är bara vända. Ja, jag försöker. Nu sitter jag fast. Hjälp mig! Så. Och... Bam! Det lät som att du drunknar. Jag vet inte om jag kan vända den. Jag kommer. Nej, det är... Den rubbar sig inte.
Vad fan då? Så nej. Men du kan ju inte hoppa in i den. Men jag kanske kan boosta den. Nu va? Eller? Är det bra nu? Nu är det bra. Nu är det där nu. Nu ser det bra ut. Kommer tillbaka. Åh! Åh, vad gör du? Rätt in i flygplanen där. Så, nu ska vi... ta vigilanten. Jag sitter här, väntar. Jag springer så fort jag kan! Jag ser den, din lilla kropp där borta. Ja, den är så liten och obetydlig. Oh yeah! Oj. Ja, det är bara boosta. Ja, och... Nej! Nu gick det bättre! Det gjorde det. Men fan vad jag gled. Du kom mycket längre. Ja. Men jag tror att det är för att boosten sitter så mycket högre upp på den här. Ja, så kan det vara. Kanske... Ja, den är så jävla liten andra. Ja. Kolla, ser du det här lilla flygplanet här? Ja, det är jag nog. Där flög den in i det här. Han flög bra. Kraschade den i någonting? Ja, in i huset. För den hade fan åkt iväg annars va? Var ja. Inte den på väg upp i luften? Jo, det var den faktiskt. Om vi ställer den... om det kommer till flygplan, vi kan dra bort lite. Nu kanske inte jag ska vara med helikopter på flygplanen. Där, nej, det där är ett jättedumt ställe att vara på faktiskt, tror jag. Jag kan flyga bort, så. Och så sticker jag bort lite så du får spåna ett flygplan. Ja, absolut. För att det där känner jag kan vara kul. Varför står det en helikopter där som ingen har låst med kulsprutor på? Men varför stod den under flygplanet? Det är någon som är boostat. Ja, är det där? Jag vet inte. Nu är det ett sådär lite svart flygplan. Ah, vi kanske måste spränga bort den. Kanske måste boosta på skiten. Åh, jag kommer! Åh! Jag hinner flytta på dig när du är framme. Ja. Här, jag fixar. Titti! Oj! Va? Haha! Jag blev det! Vad är det? Haha! Nu drar jag! Nu tar de mig aldrig levande! Kan jag lyfta? Det kan jag. Åh nej! Nej! Men vad fan, jag visste inte att den där tål den missil. Det var lite otippat. Nu borde du ploppa upp en till här. Jump in! Oh yes! Ah. I will trycka i and then I come in. Så, ska vi visa på att det är en där borta nu? Ja, ah, det gissar vi på. Nå, ja! Jo, men det där är ju ganska litet plan. Det är det. Oj, jag har snut. Snuthäng? Leicester, Manchester. Oh! Vad hände? Såg du vart jag flög? Ja, nu ser jag. Hoppa in i bilen! Hoppa in i bilen! Nej, men jag har inga snutar efter mig. Nej, hej. Fan. Har jag det? Jag trodde du att du inte hade ringt den. Fan också. Vänta, du måste jag också ringa. I fix this! Yes! Hey. Which one of my skills is required? Aha, Lusash! De var ingen aning vart vi tog vägen. Spåren bara blev kalla. Upp i luften bara. Jo, men det, no vadå, då ska vi boosta vägen upp i luften och så. Jag kan sitta i den till och med. Slänger vi. Ja, för att om du kan sitta i den, då kan du ändå liksom styra uppåt. Ja. Så att du kommer upp i luften. Jag vet inte vart han springer nu. Han är dum i huvud. Nu. Det är inte samma plan, det andra var ännu mindre, men det, ja. Det får nog duga, tror jag. Det andra var bättre. Om jag... Jo, men jag kan ta bort mina vingar, eller de här däcken kanske. Det kanske inte... Nej, nej. Då måste jag åka upp lite. Ja, precis. Okej, okay, så om du boostar mig nu så ska vi se. Jag kan trycka... Jag trycker nedåt på spaken bara. Så! Titta! Det... Jag gasar inte ens. Inte fortfarande inte? Nej, jag gasar inte. Jag säger instant flyg. Det där var ju lite fränt. Jag drar in hjulen och så landar jag här lite snyggt. Ja. Okej, okay, kanske andra hållet. Jag får vända. Ja, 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 det är nog lättare. Och så kör jag en Sigma kvacklandning och så får du boosta iväg med sig ifall jag kan åka upp. Mm, precis. Men du kom jäkligt långt. Eller, ja, för och fan. Högt. Ja. Nu ser jag Sigma kvacklandningen här. Åh! Oh!
ner då! Så. Ja, men det där var ganska bra. Ja. Jag bara... Gud vad du glider i sidled. Ja, varför glider den för? Vad håller den på med? Kan du putta mig lite rakt? Det går. Ja, det kanske funkar. Jag kan prova. Aj, fel knapp! Tack, det kommer rakt. Ja, det var inte planerat, men det funkar ju i alla fall. Jag tänkte, nu ska jag vara jätteförsiktig här så inte planen sprängs och så boostar rätt in i det istället. Men nu håller jag ner spaken här, som du ska se. Jag rättar till mig lite här, tror jag. Ja. Nej, det gick inte alls bra. Jo, jag lyfter lite! Vänta, sitt still! Jag sitter still i båten. Nu ska jag passa på att testa den andra bilen. Nu när planet är så lågt. Så att den faktiskt träffar planet. Jag kan... Äter fan, vad händer? Jag kan liksom inte stänga av motorn och stå och bara dra i asfalten här. Jag kommer! Jag kan inte fälla ut däcken heller. Nej, det kan du inte göra. Kolla, se mina flärpar under här. Försöker rätta upp lite. Jag viftar med flärparna under i magen. Ja, där! Okej, jag flyger! Ja, det gör du, jag ser dig! Jag gasar inte, jag bara flyger! Shit, det är ju som segelglidflygning! Det är exakt där det är, så nu landar jag här borta. Nej, jag flyger vidare. Gör du det? Ja, jag gasar inte, jag bara flyger. Vad fan! Extremt bränsleeffektivt! Nu flyger jag över den här bajskorven. Det är jag. Kolla vad... Ja, nej. Det här, du flög över mig när du sa det. Ja, det var en bajskorvsten. Ah! Och nej, inte i... Inte in i fängelset. Nej, jag är... Jag har kommit ashögt upp nu. Men är du säker att du inte gasar? Jag har inte ens fingret där. Jag kör sån här Super Mario World... svängningar. Så det får liksom boost av att jag åker ner och upp. Vad märkligt! Så du kan flyga i princip i oändlighet nu? Ja. Den är jävligt sned flygplanet också. Men vad händer? Ja, tjej, du måste bromsa om du ska stänga av motorn, va? Just det, men det kan jag göra. Nu är du jättehögt upp ju. Ja, nu är det avstängt. Vi ska se. Är nu... Jag kan glida lite i alla fall. Ser du vad jag glider? Ja! Det känns så graciöst. Ja! Så fridfullt är det. Som en pelikan i solnedgången. Ja, fast uppgången. Just det! För det var det faktiskt. Jag kommer! Men du landade igen. Sigma Quack-landning, det var fan inte illa. Nej! Så här kan man göra. Så kan man göra! Så, nu är vi bros. Skulle hänga på min vinge? Jajamän. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Hejdå. Hejdå. Det gick inte så bra, men jag åker vidare här.